Hej, jag heter Allan Gunnarsson och tänkte berätta för er om träd på olika sätt, vilken relation vi har till dem och varför i bästa fall. Jag har arbetat under många år som lärare och forskare vid Sveriges lantbruksuniversitet i Alnarp och undervisat om träd på olika sätt, om hur man kan sköta parker och landskap, hur man kan gestalta, ofta med naturen som förebild. Jag ska ta med dig på en vandring bland speciella träd och samlingar av träd. Jag tänkte berätta om världsträdet, fenomenet världsträdet och hur man tänkte kring det i äldre tider. Och det för i sig tanken vidare till de heliga lundarna, där man vördade det gudomliga. Och vårträden som ofta hämtades i de heliga lundarna. Om det nu var ett vårträd för en enskild gård eller kanske det var ett träd som man satte centralt i byn. Och sen till sist någonting om nationsträd. Finns det sådana och vilka skulle det i så fall kunna handla om? Träd fascinerar. Och särskilt är det de riktigt gamla träden som vi dras till och ser något speciellt hos. Här är det kongeken på Själland i Danmark som sägs vara Danmarks äldsta träd. En skröplig tusenåring som har fått en inramning med ett stängsel som man inte ska gå nära och peta på den så den faller samman. Men den lever ändå lite, den grönskar lite varje år. Och den sänder ju någon sorts budskap som gör det förståeligt att träd har stått för något speciellt genom att de blev så gamla, så stora och att man har vördat dem. Det är högst begripligt. Och när man ibland tänkte och talade om människan så såg man också och skulle förklara hur människan var uppbyggd med själ, ande och kropp, en treenighet. Så illustrerade man det ibland i form av ett träd, det mänskliga trädet. Och när man skulle förklara universums uppbyggnad så fick det också formen av ett träd med solen och månen och stjärnorna som satt på de olika grenarna. Och jorden fanns väl också plats där, eller var det där man stod bredvid trädet. Och då är steget inte så långt att tänka sig att allting här i världen, det började med ett träd. Att det fanns en påle, ett träd, en stam som bar upp allting. Hela jordskivan som man tänkte sig. Och där i trädet under det så levde gudar och människor på olika nivåer. Och livet var väl ganska gott kan man tänka sig. Men det fanns sådant som gnagde och tärde på trädet. Tidens tand verkade och så föll allt samman och den värld som vi känner nu byggdes upp av spillrorna av det ursprungliga trädet. Trädet, världsträdet Yggdrasil som man ofta tänkte sig som en ask. Och då kan man gå vidare till de heliga lundarna där man bar till och offrade till gudarna. Det är en direkt fortsättning på det här att tänka sig att allting har sin början i träden. En trädkrans, gamla träd ofta, och där i mitten kanske en solbelyst glänta som på den här målningen av prins Eugen som hänger i Kiruna kyrka. En kyrka som inte har så många och kanske inga alls riktigt kristna symboler utan ska vara en plats där vem som helst kan komma in och känna vördnad över livet och tänka över sin situation och hämta kraft. Och då fungerar lunden som en sån illustration av den goda platsen, den lugna platsen med solstrålarna som bryter ner genom lövkronorna. Och de lundar man hade i landskapet förr i tiden, de hade ofta en position i det öppna landskapet på höjder.
Åtminstone om vi går framåt i tiden, in i kristen tid och kanske i slutet av järnåldern. Och där inne, där fann man och kanske fortfarande finner kanske en källa och resta stenar, starka symboler, sten, vatten, trä tillsammans. Och många av de här klassiska lundarna med en tydlig form i det öppna landskapet, de har en gång varit helgedomar, platser för tillbedjan och vördnad inför det gudomliga. Och man skulle kunna tänka sig, det finns en tes om det, att Lund, det är ett jättegammalt ord och begrepp som egentligen har stått för platsen där allting börjar, ett kulturcentrum, en stat för kulturen. När man kommer till ett skogsklätt landskap som man kanske gjorde här i Sverige, så öppnade man gläntan, man odlade kanske, eller man röjde åtminstone för sin verksamhet. Och Lunden blev den här öppna platsen med sina träd runt omkring. Och sen när tiden gick så röjde man mer i det och öppnade upp landskapet. Och kvar fanns kanske den här ursprungliga gläntan med sina träd runt omkring. Som kanske sen slöt sig lite mer efterhand. Och det som har varit heligt i äldre tider, det var ofta det som var extra nyttigt. Eller speciellt och betyder någonting. Och både gläntan, odlingscentrum och träden som bidrog med så mycket nyttigheter var väldigt essentiella för livet och blev därför heliga. Så kan man tänka sig. Här är en sån här helig plats i landskapet, en speciell plats. Även om man kommer dit idag så grips man lite av vördnad och respekt för äldre tider. En kulle i det öppna, numera betade landskapet med ekar, inte de ursprungliga, men ändå kraftfulla ekar och resta stenar som markerar en plats där människor har möts och tillbett och kanske filosoferat kring livet och så. I Småland finns det många gamla heliga lundar som fortfarande har benämningar som sådana. Och det finns berättelser som visar att man så sent som i mitten av 1800-talet gick till de här platserna och offrade till träden. Lite i smyg eftersom en ny tid hade kommit. Det var ju en kristen era. Men mycket av det gamla levde kvar i folkdjupet och gick inte att stoppa. Men kristendomen kom in i landet, missionärerna kom hit och när de skulle få människorna här uppe i norr att gå över till den kristna tron och anamma Jesus istället för de gamla judarna, så tänkte man, ja, de här heliga lundarna, de är ju en stark symbol, det är platsen för de gamla gudarna och där man tillber dem, låt oss hugga ner dem. Och det gjorde man. Försökt i alla fall. Men det blev ett väldigt tumult och de insåg att nej, vi kan nog inte göra det. Vi får istället visa att vi har tagit över platserna i ny gudom och flyttat in. Och så byggde man kyrkorna i anslutning till de heliga lundarna. Efterhand så försvann en del av det stränga och starkt gudomliga från lundarna. Och de blev mer platser för ett stillsamt nöjesliv, träffpunkter, platser för kärlek. Det finns mängder av dikter och visor från medeltiden som berättar om till exempel riddaren eller den unge svennen och jungfrun som träffas i den leende lunden, den rosende lunden, den lövrika lunden. Så att därmed förändrades klangen lite kring lundarna. De blev platser för trevlighet och nöjen lite mera. Och de hade också en högst pragmatisk roll. Lundar kallades i äldre tider ofta slåttermark med en omväxling av träd, buskar och öppna ytor.
Lövängen som vi kanske kallar dem nu. Vem känner inte till de småländska lövängarna, de gotländska lövängarna? De kallas ju inte lövängar, det är ett ganska nytt begrepp, utan ofta dialektalt för lundar. Kanske hade de en gång varit heliga lundar. Och man kan tänka sig att det finns en succession för dessa lundar, att de från början var skogsmark som sen öppnades upp. Kanske ett bruk eller direkt fick status som en helig plats. Och sen när den gamla tron klingade av så kanske de allt mera kom in i ett vardagligt bruk och blev platser för lövtäkt och slotter. Och sen när det upphörde under 1900-talet, kanske redan ibland i slut på 1800-talet, och vi började odla vårt vinterfoder till djuren på åkermark, ja, då växte lundarna igen och blev täta miljöer, skuggrika platser, men ofta med en väldigt fin flora. Så hade vi lyckats väcka en 1700-tals botanist till liv, kanske själv Carl von Linné, och bett honom säga, ja, vad är en lund för dig? Då hade han nog pekat eller illustrerat på en plats med spridda träd och buskar, men också mycket ljusa områden, ungefär som det vi kallar Löväng idag. Det var lund för honom. Och han skulle inte känna igen sig så väl om han hade träffat en motsvarande yrkesgrupp från vår tid, från slutet av 1900-talet, början av 2000-talet. För då hade han fått höra att lunden, det är ju en tät vuxen enhet med mängder av olika träslag, ädla lövträd ofta, med buskskikt och en rik flora. Inte en sån här ljus plats som man hade tänkt för 200 år sedan och drygt det. Så den här begreppsförändringen, den visar på den igenväxning som har skett i det svenska landskapet sedan Linnés tid. Så här har vi den här lunden, den täta trädgruppen med ofta ålderstigna träd. Men också yngre träd och buskar och en vacker flora på marken. Ett ställe där man odlar biodiversitet och biologisk mångfald mer än man odlar nyttigheter som vedtäkt och slotter och annat som i äldre tid. Och när man läser författare, biologer från början och mitten av 1900-talet så får man reda på deras bild. De är redan inne i den moderna tiden kan man säga, men igenväxt lund. Rutger Senander som var en auktoritet på det här området i början av 1900-talet, han skriver att en lund är en skog av ädla lövträd, tät och skuggrik, gärna med hassel och haktorn, samt örtrik, särskilt vårväxter. Och så nämner han olika lundtyper med björk och bok och asp och gran och körsbär och plommon till och med, och hassellunda. Och Sten Selander skrev ett par årtionden senare att lunden är oftast ett resultat av att hävden upphört i lövängar som därför slutit sig. Så han är inte en del av det folkliga arvet där man redan under lövängstiden ofta kallade de här platserna för lundar och där namnet sen hängt med in i igenväxningen. Lundens viktigaste träslag är ek, hassel, ask, alm och al, och dessa bildar som enskilda eller blandbestånd lundar. Och sen nämner han andra trädslag och den fina vårfloran som finns där med blåsippa och nunnört och vitsippa och ramslök och vårlök och vårärt och lungört. Och underviol och lundstjärnblomma och en mängd andra vackra, trevliga arter med en särskild klang i namnen. Och det är kanske inte så underligt att lunden är den här trevliga platsen, den vackra platsen, nästan den paradisiska platsen, också användes när man efter skiftena på 1800-talet byggde upp sina gårdar, när byarna sprängdes och gårdarna flyttades ut. Att det var ett vanligt namn då att sätta på sin enhet, på sin gård, som här Erikslund. Och lunden
Namnet Lund har ju också använts för nöjesplatser, som Gröna Lund i Stockholm, som kopplar lite tillbaka till den medeltida Lunden, som ju var lite av en plats för nöjen. Och tidigare, om vi går 150-100 år tillbaka i tiden, så placerades ju ofta dansbanor ute på landet vid de vackraste platserna, som ofta var de här gamla lundarna. Så det finns en brygga mellan Nöje och Lund som är väldigt tydlig. Men vi har ju också den andra linjen, den som handlar om det sakrala, det heliga, om tystnad, om stillhet och om minnen. Minneslunden på våra kyrkogårdar. Och inte minst den vackra lilla minneslunden där på höjden på Skogskyrkogården i Stockholm. En liten alvlund. Och nu kopplar det i sin tur över till vårträden. För vårträden skulle man ofta hämta i en helig lund. Ett rotskott eller en fröplanta som i rakt nedstigande led hade med de gamla heliga träden att göra. Den kunde man då flytta till sin gård, som i det här fallet en liten gård i mellersta Skåne. Och andra vårträd kan till exempel vara ek, som i det här fallet vid en gård i Blekinge. Och man tänkte sig ibland att i de här vårträden kopplat till dem så fanns förfäderna på något sätt. Och kanske följde arbetet på gården. Och gick det bra så satt man väl där uppe i trädet och skrockade av förtjusning. Och gick det dåligt så var det väl andra tongångar. Så det var någon form av recension av hur livet gick och verkade på gården. Och ibland tänkte man sig att det fanns en liten varelse knuten till vårdträdet. Här hade vi lyckan att fånga en sån här liten vård, en tomtelik varelse som bodde vid rötterna i vårdträdet. Nåväl, det är min dotter när hon var liten. Men hon kan stå för den där vården. Och vården var snäll, men man fick ha respekt för vården. Går man sig på vårträdet, vi skade för hårt, gjorde något dumt, så slog vårträdet och vården som bodde där tillbaka. Det var inte särskilt lyckligt. Ibland brann kanske gården upp eller någon dog i gården. Så att det kunde vara hårda straff på detta att oroa ett vårträd för i världen. Men framförallt var kanske vårträdet en symbol för samhörigheten på gården, samhörigheten i en släkt och samhörighet mellan generationer. Trädet hade stått där när förfäderna levde, när mormor och morfar kanske bodde på gården. Och det skulle stå, hoppades man, när nästa generation tog över. Ibland, och särskilt på kontinenten, hade man inte enskilda vårträd, utan vårträden var gemensamma för en by. Och inte sällan var det en lind. Och den här gamla illustrationen från 1500-talet den visar dans under linden i en by. Under linden, subtilia, sa man. Där samlades man till rådslag och till fest, beroende på vad man behövde göra. Så det blev en samlingspunkt, en gemensam träffpunkt i byn. Och här är ett byträd från Tyskland, en rejäl pjäs som täcker ett ganska stort område och där folk verkligen kan samlas under. Om man nu dricker öl eller man har, och har trevligt på något sätt, eller man ska besluta något viktigt för byn. I vårt land sprängdes ju byarna under 1800-talet oftast och gårdarna flyttades ut. Så vi har kanske inte riktigt den gemenskapen kvar längre på landsbygden i Sverige. Sen kan man undra om man kan tala om nationsträd. Speciella träd på en annan nivå för en hel nation. Och det finns en historia om att de nordiska länderna träffades för att göra upp sinsemellan om att välja sina nationsträd. Och som alltid var Norge, norrmännen, ganska snabbt framme och sa vi tar björken. Och i Finland så var det såklart tallen, den är ju finsk på något sätt. Och Danmark hade boken, det var självskrivet. Och då fick Sverige ta granen.
Kanske lite olyckligt, men visst. Granen har blivit allt mer allmän i Sverige. Det är den som planteras för skogsbruk nästan överallt. Så man kan säga att granen har brett en försurande barrmatta över Sverige. Samtidigt som det är ett väldigt trevligt träd som markerar så mycket under årets gång och livets gång. Vi kan bara tänka på julgranen till exempel. Och granen är ett fantastiskt träd med en otrolig variation i hur den växer och beter sig. Så det är kanske inget så dumt val som man skulle kunna tänka sig först. Men ja, Danmark, bokarna, finns ju till och med i den danska nationalsången med bokskogen. Och tallarna, ja, det blir Finlands. Högtland, Sarajärvis, Moa och så vidare. Där man blandade till hälften bark i brödet när sädeslagen inte producerade vad man hade hoppats. Och så Norge, björken. Och det är också Rysslands nationalträd. Men fast man kan säga att granen då skulle vara Sveriges nationalträd. Så om man tittar på en enskild träd så tror jag man fastnar på det här. Rumskulleeken i Småland som är en samlande symbol för hela Sverige. En fantastisk träd, bortåt 1000 år gammalt. Och lite bättre skick faktiskt än Danmarks nationalklinod bland träden. Men det är klart, även den går mot sitt döende. Men den dör otroligt långsamt och är fortfarande en mäktig upplevelse. Till sist tänkte jag bara lyfta fram några punkter som man skulle kunna fundera på om man tänker sig att utveckla sitt landskap och de träd som växer där för besökare eller så. En sak att göra, att ta reda på, det är kanske om det finns några orts- och platsnamn i din bygd som har med trädkult och heliga lundar att göra. Det är ganska vanligt att det finns sådana ortsnamn. Och finns ett trädbestånd som kallas lundar eller rent av rester av heliga lundar och berättelser om dem i närområdet. Har du hört talas om något sånt? Och finns det, eller har det kanske funnits ett vårdträd på gården eller platsen du bor på? Eller på andra gårdar i närheten? Och vad finns det för historier knutna till dem? Och har man tid och möjlighet så kan man fundera på det om man kan utveckla en plats. Kanske under ett träd om man har någonting som har den digniteten. Eller ett trädbestånd som man kan utveckla till en sån här samlingsplats. Kanske en plats för trevligheter att samlas under, att samtala. Eller en plats för enskildhet, kontemplation och eftertanke.